Bosse, vi har ju träffats några gånger under Bojortets projekttid här. Nu har du åkt till Karlstad. Nu har vi åkt till Karlstad och vi som sagt tog den inre farleden mellan Karlstad och Kristinehamn här. Och det var underbart, mycket fint. Den är ju ramad så vi visste ju att vi åkte i säkra vatten. Det tog drygt 3 timmar och fantastisk upplevelse måste jag säga. Hur lång tid tar en sån resa från Kristinehamn till Karlstad? 26 sjömil är det, men det är ju rätt lite hastighetsbegränsningar till och från, så 3 timmar och 1/4 ungefär kan vi tog det igår då. Mm. Och nu har ni legat här i drygt ett dygn. Ja. Ja. Har ni haft någon respons på båten? Har det varit mycket folk och tittat? Jag blev förvånad, jag blev mäkta förvånad. Alltså när vi kom hit 9:30 på förmiddagen och vi hade inte fått ut någon skylt eller någonting, så helt plötsligt så var hela däcket fullt med människor som ville liksom hälsa på båten. Och när vi åkte in i hamnloppet så såg det folk och vinka från balkongerna och efter kajerna. Det var en fantastisk upplevelse. Under dagen, första dagen här då, så 600 personer besökte båten och vi kom nästan inte hem på kvällen. Vi stänger 9:00, men jag åkte härifrån 10:30 och till slut fick vi ta in landgången för det var så mycket folk på däcket, men någon gång måste vi få stänga igen. Mm. När ni ändå är här i Karlstad antar jag att ni passar på att göra lite reklam för Kristinehamn som kommun också? Jajamensan, vårt flytande stadsvapen Bojorten är ju bara egentligen plattformen för att göra reklam för Kristinehamn, utan här delar vi ut broschyrer till om nya bostadsområden, framförallt där ute på Marieberg som planeras. Vi ger lite små fribiljetter till kaffe med dopp på olika kaféer och turistkartor och pratar gott om Kristinehamn och responsen är helt fantastisk. Vad har ni fått höra om själva Bojorten av besökarna? Har de gett en bra respons på båten också? Det var en ledande fråga, men du behövde inte ställa en ledande fråga. För av alla dessa hundratal jag pratade med igår och även nu på morgonen här, så är det ingen som har sagt något negativt, utan alla är mäkta imponerade. Och det är ju fantastiskt. Det är ju inte det Kristinehamnare som är här, utan nu är det ju folk utifrån som ser på med ganska stora ögon på vad vi gör. Så vi i Kristinehamn ska vara stolta över vad vi har lyckats åstadkomma. För det kommer att bli någonting som vi kan ha mycket, mycket nytta av för hela Kristinehamn. Framtiden för Bojorten, hur ser det ut? Finansieringsmöjligheter och så vidare. Jag antar att ni är i behovet av att folk ska försöka hjälpa till så gott de kan på olika vis. Hur gör man om man vill hjälpa till? Då tar man bara och det enklaste är ju att gå ner till gästhamnen och titta på de anslag som finns. Där finns det ett postgironummer och så sätter man in pengar och så skriver man stöd till Bojortens fortsatta bygge på talongen. Eller går in i gästhamnsreceptionen och får ett inbetalningskort på valfritt belopp. Eller ta kontakt med någon av oss i styrelsen. Ringer kommunens växel om man inte kan gå ner och få postgironumret. Vi har ju haft annonser i tidningarna, men det känns som att det här kommer att gå riktigt bra med. Och min ambition är att vi ska kunna jobba vidare under hösten och kunna verkligen starta de här turerna, för att det finns en efterfrågan på turer. Den saken är klar, det har vi märkt de här dagarna. Och det finns ingen summa att ge som är för liten antar jag? Absolut inte. Vi har till och med små sparbössor, så en 50-öring, bara det. Alla bidrag är tacksamma och inget bidrag som är för litet. Man behöver inte ens ge pengar, utan man kan ge någon gåva som vi kan sälja vidare, ha ett lotteri på eller skänka någon produkt som man har nytta av. Så det är liksom, det är bara fantasin eller det absolut billigaste. Prata gott om Kristinehamn, prata gott om vad vackert det är. För så tycker alla som betraktar vår fina stad utifrån. Då får vi hoppas att fortsätta bygget, färdigställandet av Bojorten kommer att gå bra. Så får vi väl förhoppningsvis åka med på en tur här framöver. Det hoppas jag också. Ni är välkomna. Tack. Börja om från början, börja om på nytt. Varför ska man sörja tider som har flytt? Jag mötte en flicka, vi var så kära i varann. Men efter en vecka löste hon våra band. När jag tänker på den tiden får jag ögat en tår. Men folk det säger, tiden läker alla sår. Kanske det stämmer, men inte för mig. Mitt hjärta det brinner, brinner bara för dig.
Min mamma hon sade: Albert, du är för snäll. Jag jobbade extra. Ja, Lars-Åke, ska du kanske inleda den här intervjun? Jag tycker att du har lite mer erfarenhet. Vi måste ju reda ut lite här om jag ska intervjua eller bli intervjuad. Nej, men jag tänkte att du skulle bli intervjuad på något sätt. Ja. Fast, ja, berätta lite vad ni gör här i Karlstad. Ja, det är ju så att det pågår SM-tävlingar just nu. Eller, det ska alldeles strax till att börja nu när ni kommer hit. Så än är det ju ingen rush här. Det är fredag förmiddag och det ska pågå fredag, lördag, söndag. Och vi har ju då tagit chansen från Kristianstads kommun och även då Krute med på ett hörn för att göra lite, sprida lite PR om Kristianstad. Vi känner väl att Karlstad är en väldigt viktig stad för att synas i. För det är mycket folk och vi ligger nära och jag tror att Karlstadborna börjar på att upptäcka att det är rätt så trevligt att åka till Kristianstad. Det händer ju inte bara att ni är här på SM utan det har ju andra grejer som sagt då, på... Ja, Bojorten är ju också här. Ni hade varit där. Ja, vi har varit och pratat med Bosse där och han var väldigt nöjd. Igår hade de haft bortåt 600 besökare. Ja, det var ju rätt fantastiskt för det var ju egentligen inte meningen att det skulle börja nästan igår. Men eftersom de kom tidigt på dagen fram så släppte de givetvis på dem som ville besöka. Det är helt otroligt. Jag var faktiskt dit en sväng på kvällen då och tittade och... Man ser att folk blir riktigt, riktigt nyfikna på Bojorten och det förstår jag. Det här med uppstickargrejen som har varit nu, har det satt sina spår utåt? Är det något som märks? Ja, det tror jag. Det är nog många som har lagt märke till att Kristianstad har varit uppstickare och frågat vad det är. Och det är lite kul att berätta om att det är tack vare att vi har vänt lite från fritt fall till i alla fall lite positivitet. Det måste man ju säga att det har blivit en otrolig skillnad också. Och därför känns det roligt att vara här. Vi har ju fått låna dels då en husvagn utav Cabby som vi får använda som våran utställningsmonter här och vara utanför. Och vi ska ju passa på att berätta lite om vad som händer i Kristianstad. Vi har till och med 2400 biljetter som delas ut här då på Bojorten där man får kaffe och bulle om man besöker Kristianstad. För två personer. Det ska bli spännande att se vad vi får för resultat på det. Ja. Du ska väl följa friidrotten lite också. Hinner du med det när du ska... Ja, det är rätt så strategiskt att kunna följa här. För när det händer något spännande tror jag man kan gå fram och kika även när man är här. Då. Och vissa stunder så... Vi ska ju vara fler. Vi har ju två mäklare som är med här som kommer att vara... berätta lite om de hus som finns och vi har också faktiskt en, det måste jag säga, det kan du filma lite mer på sen, en plansch som är alldeles nygjord om nya bostadsområdet på Marieberg som visar hur det kommer att se ut och det tror vi också, det ska man kanske inte säga högt så de hör mitt emot det, för det sitter Karlstad kommun, men att vi tror också att det finns Karlstadbor som kan tänka sig att flytta till Kristianstad om det finns attraktiva bostäder att få tag på. Du sa att ni kommer marknadsföra lite grann vad som händer för Karlstadborna bland annat och även andra värmlänningar och kanske överhuvudtaget svenskar som kommer hit. Ja. Kan du berätta lite för Kristianstadborna vad som kommer hända? Ja, det som är närmast på gång här är ju att helgen den 14 augusti så är det en gästhamnsfestival. Där lokala grupper kommer att spela. Det kanske du har hört talas om. Det känner jag igen. Ja. Det kommer att bli riktigt. Förmodligen väldigt, väldigt bra. Mm. 21 augusti så är det nybilar visas på stan och vi kommer att ha en tävling där de som är på stan får rösta om Kristinehamns snyggaste bil. Ja. Helt fritt att ställa ut om man tycker att den har en snygg bil. Ja, ja. Arne kanske tycker att KLTV-bilen är snygg, då kan han ställa ut den till exempel. Ja, ja. Det kan det vara veteranbilar och det kan vara sportbilar och det kan vara... Ja. Jag har en Mazda, en grön 83 som står... Låter som en outsider i de sammanhangen. En underdog kanske. Ja. Det är alltså 21 augusti och sen har vi ju ett lite speciellt kul arrangemang som vi tänker göra lite PR för. Det är ju det här Kristinehamns Adventure Race. Okay. Där en förening har bildats så att det blir en sån här multisporttävling då den 21. Det är med Mattias Mellgren i spetsen. Ja, precis. Ja. Med start och mål och massa äventyrsbanor inne på torget. Så. Ja. Så lördag 21 händer det. Sen 26, 27, 28 har Svensk Handel 100-årsjubileum. Ja.
Och det kommer att hända ganska mycket. Dels av butikerna med bra erbjudanden förstås. Och sen lördagen är ju lite speciellt. Då är det hattparad, bondens marknad. Man bjuder på kaffe och tårta. Svensk handel. Så då kan det också vara idé att komma ut på stan för kristnahamnarna. Eftersom det är de som ser det. De här lördagsgästerna som vi såg lite av tidigare. Är det något som kommer tillbaka? Ja, det kommer nog en del. Hända en del saker under september med det. Men det är inget som jag vill säga att det är riktigt klart. Men jag har några som jag pratar med. Och, så att det kan bli en del sånt. Men det är ganska stort det med 100-årsjubileet. Och tar väldigt mycket tid och kraft. Eftersom det är så många saker som ska hända då. Men, plus det här då, har ju också varit en del förberedelse. Och jag kommer som sagt att vara här fredag, lördag, söndag också. Mm. Nu när vi sitter här så har Ölme inte spelat mot Karlstad United än. Nej. Men de som ser på det här programmet, ja, vet förmodligen hur det gick. Kan du dra till med en härlig gissning? Ja, jag tror faktiskt att Ölme vinner. De är bättre än Karlstad. Men sen kan ju tillfälligheter avgöra. Men 2-0 till Ölme. Så där vet ni var ni hörde det först. Ja, då får vi hoppas på det här. Det är bra, då får jag tacka så mycket för att, ja, jag fick äran att intervjua. Ja, det var kul att ni kom hit och hittade Karlstad. Och hoppas att ni hittar hem också. Ja, vi får se. Mm.